smyg. Det är smyg att det var en smyg. Så det är helt uppe. Men Jossan, kommer du också vara på YouTube? Ja, du filmar din länk. Ja. Kolla, jag filmar mig själv. Och Jossan. Den där kommer få 10 000 träffar på YouTube. Tror ni det? Nej. Ja, hur många hade det varit?